Jag heter Anna Hellram Wikström. Jag jobbar som advokat och jobbar med familjerätt och brottmål också som medlare i familjerättsliga tvister. Mitt seminarium handlar om medling på uppdrag av domstolen i tvister kring barn, alltså vårdnadsboende och umgängestvister. Och jag kommer att prata lite grann om den modellen som vi använder oss av på vår byrå som heter co-mediation och lite de fördelarna som den modellen har. Hur vi lägger upp medlingen och vad den syftar till. Den här frågan är jätteviktig för mig. Jag har jobbat med frågor kring barn som advokat på byrå sedan 2005. Jag har jobbat som ombud i vårdnadstvister och också i brottmål, alltså med barn som har blivit utsatta för övergrepp och så. Nu när det gäller möjligheterna att börja använda medling mer och mer i domstol så tycker jag att det är en jätteviktig fråga, för det leder till fantastiska resultat som domstolsprocess egentligen inte kan komma fram till. Så att det är jätteviktigt att medlingen sprids så att den används mer och mer, tänker jag, i domstol.